Larsson, Marcus Karlsson. Upp på första böj, Anders Larsson från Trollhättan. Och så ser vi då stenhårt in i första vänstern. Nummer 10, Anton Karlsson från Dals. I leden Anders Larsson, före Alexander Gustafsson och sen Fajtas Nummer 2, Anton Ulriksson från Bos Racing Club och tidsförfans upp på tredje. Fjärde platsen, Anders Börjesson från Allingsås i sin BMW. In i velodromen kommer nu ut Anders Larsson, före Alexander Gustafsson från Fjärås. Första varv har vi klarat av. Vi har svart flagg på nummer 4, Alexander Gustafsson från Fjärås. Då är det skifte på andra plats, andra Anton Ulriksson. På en andra plats. Och så ser vi att Ulriksson har åt sidan. Ulriksson verkar ha problem med sin maskin. Det ser Anders Larsson från Trollhättan i ledningen. Alexander Gustafsson, som är helt ovetande om sin svartflagga när han kommer fram här. Anders Larsson, Trollhättan. Sista varvet. Alexander Gustafsson på andra plats. Där precis så såg han sin svartflagga. Fullt torkare på faktiskt Alexander Gustafsson. Anders Larsson är fortfarande i ledningen som sagt, eftersom då har en svart flagga på Alexander Gustafsson i täten. På en andra plats, Anders Börjesson från Allingsås motorklubb. Trea med Opel är ju Marcus Karlsson från Vara MK. Anders Larsson alltså Trollhättan vinnare. Anders Börjesson har Alingsås på en andra plats. Och trea kommer från Marcus Karlsson från Vara motorklubb.